Hejsan! Välkomna till C&amp Gunworks och denna andra filmen när vi renoverar en 1815-45. Vi har nu kommit till stocken och den är helt rensad på all metall. Och vi vill ju få en trären yta utan att behöva slipa på den. Och till det använder vi smedens hemliga skum eller foam som vi lägger på. Foamen innehåller lite grann syra. Så när man lägger på detta och borstar ytan här så får vi en, skulle jag tro, helt trären yta. Det är lite grann beroende på vad stocken har varit behandlad med tidigare genom tiden. Det löser upp smuts och skit och färgpigment. Så jag ska visa lite grann hur jag jobbar här då. Då lägger vi på ett tunt lager så här. Fördelen med detta också och inte tvätta med någon slags målartvätt eller grejer är ju att här tillför vi ju inte mer vätska i träet än nödvändigt, för vi vill ju inte att stocken ska svälla. Det kan ju bli komplikationer då. Då lägger vi på detta igen. Och sen är det ju till borsta ytan. Nu använder jag en mjuk mässingsborste. Tidigare har jag använt en nagelborste. Nu är denna stocken ganska skitig i ytan, så detta tar lite hårdare utan att göra någon direkt mekanisk åverkning. Så det är ju bara att jobba på så här. Vet inte hur väl ni ser härifrån, men det löser ju ytan väldigt, väldigt bra. Och för er som tänker mecka själv eller försöka sig på något liknande, så vill jag ju återkomma till det här med demonteringen. Att vid demonteringen ha tålamod. Speciellt när det gäller att ta ur ett gammalt lås som har suttit länge eller fjädrarna i framstocken som håller bandet. För det är väldigt lätt att göra oreparerbara skador om inte man har tålamod. Och ett annat litet tips om man vill göra den absolut bästa rostlösningen som går att finna, så är det att man blandar lite grann bromsolja eller bromsvätska och ättika blandar man. Då får man absolut top of the line när det gäller rostlösning. Lägger vi på lite grann skum igen. Så det kan man blanda på en liten flaska och ha. Det är sådana här svåra saker när man ska ta isär. Och det är väldigt rostigt. Vi ser kanske därifrån att det här löser ju upp allting. Det blir alldeles brunt här skummet nu när jag borstar liksom. Viktigt också att man borstar med fibrerna i längdriktningen, så man inte borstar på tvärs. För då kan man göra lite skador om man får en mer slipande effekt. Då. En annan fördel med denna rengöringen är ju också att man eventuella stämplar och märken i stocken bevaras. Vilket är sällan, man är sällan lyckas med när man slipar med slipar och sånt. Det ska man ju undvika i det längsta. Så, nu ska vi ta lite torkduk så ska ni få se resultatet här. Oj vad den blir ljus. Så där ser det ut. Det här är rätt starka grejer, den här formen med, så att om det är någon som lyckas klura ut vad det är för någonting jag använder, så ha gummihandskar på er. Man ska aldrig kompromissa med säkerhet. Den här stocken blir så väldans fin i träet så att det är nästan osannolikt.
Så här jobbar man runt och man kanske behöver göra 2-3 sådana här, beroende på nerskiten. 2-3 sådana här behandlingar på varje sida. Sen måste den ju givetvis torka. Jag kommer efter på torka med en trasa med lite granna ättiksvatten för att släcka ner det här innan jag lägger den i pannrummet på torkning. Ganska effektivt. Då fortsätter vi. Det här kan jag också nämna att kan man med fördel använda på mässing också om man ska grovrengöra mässing innan poleringen. För det kan vara lite svårt när man kommer med polertrisan på så här kraftigt ärgad mässing. Kan man få köra ganska hårt. Så vi kan prova. Lägger vi på lite damm så får det ligga och verka medan vi borstar stocken. Då ska vi se hur det går på mässingen nu. Ser ni? Det löser upp. Givetvis blir inte ytan blank, men det handlar om att få väck oxider och smuts. Sen är det lätt att polera. Ganska fiffigt.
Så, nu har vi tvättat hela kolven och ni ser ju säkert där själva hur väldigt mycket ljusare den har blivit. Nu ser den ju lite pigmenterad ut, men det är ju för att den är lite fuktig än av fomen. Det här kommer ju blekna markant och den kommer bli den närmsta träringen. Nu ska stocken ner i pannrummet och få torka där ett par tre timmar. Jag ska torka av den först med lite ättiksvatten och torkning och så återkommer jag sen. Vi syns. Hej! Hej! Nu har ni fått följa med ut i grovverkstaden. Och som ni säkert märker så är det ju ganska kyligt här ute, men vi ska försöka genomleda detta. Vi ska ge oss på mässingen nu, så till detta använder jag en sån här pelarslip. En fin och en grov skiva som jag kör med olika pastor på skivorna. Så ni får kolla på när jag jobbar med detta. Hur bra ni ser här, men det tar ju ganska rejält med en gång. Det är grovpoleringen. Jag har ju inte världens bästa ljus här, men vi lyckas till och med få rent inne i varbyggnaden här. Så att nu ska vi gå på med finvax. Thank you.
Sådär. Nu är mässingen polerad. Nu flyttar vi in i verkstaden. Och vi är tillbaka i värmen igen. Nu ska vi torka av mässingen med avfettningsmedel. Och jag använder sån här bromsrengöring. Det är det effektivaste. Det tar bort fett, tycker jag. Och mässingen, som ni ser nu, den är ju nog så blank som den kan bli. Men den är ju täckt med slipvax, polervax. Så den ytan är fet och det vill vi inte ha. I nuläget kan det ligga ett tag utan att oxidera. Men vi ska bestryka den här mässingen med sån här kotning ifrån Birchwood Casey. Den kotningen använder jag ju till stocken sen också, men jag kommer på att den funkar alldeles utmärkt till mässing och metall med. Men då ska man ju bara stryka ett ytterst tunt lager för att försegla ut. Mässingen blir ju inte evighetsbeständig ändå, men den blir bra mycket tåligare. Har man blankpolerat mässing och kommer ut i kanske lite taskigt väder, solkiga fingrar när man håller på och skjuter, så blir den fruktansvärt ful och får missfärgning och sånt. Så vi ska ta och rengöra. Och det här kan man få göra flera gånger. Nu är det bara en grovrengöring här, sen så byter jag ju handskar också för att absolut vara smutsfri. Ni kan ju se det. Och det här ska göras extremt noga. Det är lika viktigt som poleringen i sig. Och som ni ser så fick vi ju varbyglen ren på insidan också. Och det ger ju ett enhetligare intryck. Så det är viktigt med alla kanter när man rengör. Och sen ska då detta bestrykas med kotningen. Sen är mässingen färdig. Sen lägger vi den åt sidan och sparar den till slutmonteringen. Detta blir ju lite grann kronjuvelen när man sätter ihop den. När man får på den blanka mässingen så ser det ju helt fantastiskt ut. Och lite senare när jag kommer tillbaka så ska vi titta på kolven. Fixa lite maskhål. Börja bearbeta den. Så vi syns. Hej! Tjena! Nu har jag varit och hämtat kolven. Jag tror ni ser att det är ganska stor skillnad. Denna gången så har en del av pigmenteringen blivit kvar i den, men det gör ingenting. Så ser det ut. Ren och fin, innan var den ju helt svart. Nu undrar ni ju säkert varför jag står här med en tandpetare i munnen. Vi ska laga maskhål. Och då är tandpetare helt utomordentligt. Faktiskt. En tandpetare är ungefär 2 mm och då har vi förberett här med ett 2 mm spår. Vi ska ha lite trälim. Det är ju inga mängder utan det är bara lite grann. Så jag lägger upp lite trälim här på en tändsticksask. Säg det snabbt, 10 gånger. Så. Och då gör man helt enkelt så att man lokaliserar maskhålen. Så borrar man ner en liten bit i. Knackar ner en tandpetare. Klippar av. Sen får man ju finputsa lite grann och då får man vara noga. Så man ska ju helst bara ta toppen på tandpetaren. Sen är det inte hela världen i detta fallet om vi tar lite över ytan. För att vi ska faktiskt putsa, jag sa att jag ska inte slipa, men jag ska faktiskt putsa ytan extremt försiktigt med ett 400 papper.
Och det är bara för att bryta ner eventuella fibrer, träfibrer som har rest sig. Och få en, få en yta som är mer mottaglig för linoljan som ska på sen och betsningen i ett senare skede. Så börjar vi med detta. Kan ju vara ganska tidsödande. Men detta är ju ett sätt att laga maskhål på. Och som jag skulle säga är ett av de bättre sätten, för om man vill laga med samma material som i stocken. Syntetmaterial är ju bra i all ära. Men nu vill vi ju, nu har vi höga krav på den här renoveringen också. Så köper man en ask tandpetare så skulle jag vilja säga att den räcker nog i flera mansåldrar om man ska bara ha den till detta. Sen så driver vi ner tandpetarna lite grann. Med en drivdån. Och det är inga hårda slag som ska till här. Vi ska i princip bara ha ner tandpetaren i ytläge. Det går, vi säger. Bås på lite hur djupt man har borrat och så vidare. Man hör ju lite grann på ljudet när den har bottnat.
vill vi inte slå hårdare. Tidsödande, men blir en väldigt god lagning om man slipper maskhål som lyser på det färdiga resultatet. Så putsas ju det här till med stor varsamhet för att det ska bli jämnt. När man har gjort så på alla maskhålen sen så får ju detta torka. Det är viktigt att trälimmet får torka. Jag använder ett trälim från Biltema som är för lite fuktigare miljöer. Så nu ska jag fortsätta med detta.